Morgon. Mina vänner. Kan stänga den här? Ja. Just det. Innan jag började så Hans ringde mig i morse. Och vi hade planerat någon sorts möte efter gudstjänsten, om ni kommer ihåg. Men han mådde inte så bra, lite magen. Så han skjuter upp det där till en annan gång. Och vad jag skulle prata om idag, ni vet, vi håller ju på och ger Guds välsignelse till Sveriges folk. Och vår första målgrupp är ju thailändarna som bor i Sverige. Det är ungefär 40 000. Plus deras äkta maka så blir det 10-20 000 till. Så att det är en substantiell samling med folk. Och det var ju först i Stockholm här, om ni kommer ihåg, i somras. Sen åkte vi upp i Örnsköldsvik 15 september. Där var det också några. Det är ju Shania som nu är i Nepal tillsammans med Marie, som hon är aktiv inom thai-föreningarna i Sverige. Och nästa på tur är i Norrköping, Östersund och Uppsala och så vidare. Och det var ju lite trevande i Stockholm förstås. Och framförallt var det ju problem att de svenska män som var gick till välsignelse med sina thailändska fruar. De fick inte så mycket information kanske. De flesta gick överhuvudtaget, när thailändskorna lyssnade på thailändskorna, gick de ut och drack i baren. Kom tillbaka till välsignelse i och för sig. Men de hade nog dimmiga begrepp, tror jag, var det var frågan. Och då hade vi ju, tänkte vi göra precis, vi gör bättre. Så Fred och jag fick ju uppdraget att ta hand om de här svenska gubbarna. Och så, ja, så fortsätter vi på det och gör det bättre. Så jag tänkte nu idag ta det vi förklara, ge samma förklaring som vi ger till de svenska männen. Så föreställ er nu, ni är svenska män, åldern mellan 30 och 60. Ni har en thailändsk fru. Och så har hon sagt att nu ska vi gå och vara med på en ceremoni. Och för husfridens skull så följer ni med, men ni har lite dimmiga begrepp om vad det är frågan om. Så då har man en halvtimme på sig att försöka ge en djupsinnig och övertygande och uppmuntrande, inspirerande förklaring. Så det är utmaningen. Så, låt oss börja. Ja, välkomna. Svenska män. Era fruar är ju någon annanstans just nu och lyssnar på en förklaring eller en beskrivning om vad vi ska göra idag senare. Det kallade äktenskapsvälsignelsen. Och eftersom det rör sig om äktenskap så kan ni säkert känna att det har säkert någonting med kärlek att göra och sådana saker. Och jag tänkte faktiskt börja där, fundera lite grann, vad är kärlek överhuvudtaget? Och jag tror de flesta håller med om att kärlek är det som gör, som är det viktigaste trots allt. Att andra ambitioner man har, makt, karriär, pengar, vad ni vill, till slut blir det lite tomt. Och när människor kommer mot slutet av sin levnad så är det kärlek, familj, barn, så i första hand som man vill behålla, så att säga, i sitt hjärta. Och allting annat, det blir mindre och mindre intressant. Det är inte oväsentligt naturligtvis. Man kanske har uppnått olika saker. Men ändå, det bleknar. Så är det från alla människor när de når 70 och uppåt. Som inte ni har gjort det, men ni gör det förr eller senare. Och därför ska jag säga, kärlek är egentligen själva essensen av allting. Hur ska man beskriva vårt universum till exempel? Ni har säkert hört att det finns fyra grundläggande krafter som styr vårt fysiska universum.
Det är svag och stark kärnkraft, alltså det är kraft som rör sig på subatomär nivå. Men sen är det ju elektromagnetisk växelverkan, vilken är attraktionen mellan positivt och negativt. Och sen är det ju gravitationen, allmänna, all materia tenderar att attrahera varandra. Och ni vet, om ni har på YouTube eller annat, eller Vetenskapens värld på SV2 till exempel, så tar de upp olika saker, och man är ganska enig om att den första mikrodelen av den första nanosekunden, alltså otroligt liten tid, händer otroligt mycket. Bland annat tror man, eller ganska, allting tyder på att alla de här fyra grundläggande krafterna var egentligen en kraft från början. Alltså våra naturlagar existerar inte på det sättet, utan det kom gradvis, och de här krafterna skildes åt i en viss takt som man kan visa. Och sen naturligtvis att de flesta är överens om att den här Big Bang-teorin tycks stämma. Då kommer frågan, vad föregick Big Bang? Och det är en öppen fråga, och vad vi kallar det. Men många människor tänker att det är något andligt, det är någon gud eller någon mystisk energi eller någonting. Men går man till en kristen kyrka till exempel, så säger man ofta att Gud är kärlek. Om vi säger att vårt universum, så är det förhärskande, det är ju attraktion. Det är ju kärlek, det är ju en annan ord. Alltså att man dras till någon. Om man tänker så att före, eller kanske var likadant. Och Fader Mohn, han ställde en gång frågan. Om nu Gud är kärlek, vad kom först? Gud eller kärleken? Och då skulle man kunna dra sig att kärleken är det själva grundelementet i allting. De spekulerar ibland, antar att det inte fanns någonting. Ett totalt inget. Det hade ju varit lättare på ett sätt. Det hade ju ingen behövt. Men det finns ju någonting. Det kan vi inte förneka. Vi finns ju, och du finns, och jag, alla finns ju. Det finns massor med saker. Och vad är essensen av allt? Ja, vi graviterar så att säga mot tanken på att attraktion, så att säga kärlek, det är själva essensen av det här någonting som existerar i detta kosmos. Det är en tanke. Och jag tycker om den tanken, så därför är jag en anhängare av den tanken. Och ja, men sen kan man fortsätta på den här tråden. Vad är kärlek då? Ja, det är inte förälskelse. Förälskelse är liksom positiv och negativ, en kortslutning. Padum, säger jag. Den går ju över. Men kärlek är någonting som växer fram med åren. Och vi ser på vårt liv, om vi tittar, så går vi igenom olika faser i livet. Vi börjar ju vårt liv som barn, gudbevars. Och redan innan vi föds egentligen är vi omslutna av vår mammas kärlek. Och själva existens är ett resultat av våra föräldrar. Och när vi föds, så barnet är totalt beroende av sin mor första tiden. Utan om ingen bryr sig om det, så dör det. Svälter ihjäl eller tynar bort eller vad som helst. Så första versionen, ska vi säga, första upplevelsen av det vi kallar kärlek, attraktion, med att barnets ögon fokuserar från avståndet från bröst till ögon för att fånga in mammans ögon. Sådär. Allting är, barnet är helt totalt koncentrerad eller inriktad på mamman. Därför det är totalt beroende. Och det är en variant av kärlek, eller den första. Den är att vara beroende av någon. Jag kan inte leva utan dig. Eller hur? Det är en sida av kärleken. Och den är den första upplevelsen som barn, så har man den. Sen så växer man ju upp och börjar bli lite mindre beroende. Man får syskon, kamrater. Och det är en annan typ av relation än den tidiga relationen. Och det här, så gradvis så går man igenom faser i livet där man mognar på olika sätt. Och så att säga, man går som barn, som ungdom, som vuxen,
Och egentligen så kulminerar det hela i när man blir förälder. Alla människor som har blivit förälder, de tror att det sker en stor inre förändring. Man upptäcker saker, känner saker som man inte trodde att man kunde känna. Det är ett väldigt avgörande steg för människor. Och den kärlek som föräldrakärleken, då är det ju det här det allomfattande, den ovillkorliga kärleken pratar man om. Gamla grekerna skiljer mellan eros, alltså kärleken mellan man och kvinna till exempel, och agape, den kärleken som kom uppifrån så att säga, den vertikala, kom från Gud eller föräldrar. Den är allomfattande och villkorslös. Så det är stadier vi går igenom i livet. Och det är liksom, ja, det går man igenom steg för steg. Man kan inte förvänta sig att en baby ska ha föräldrakärlek. Det är lite absurt. Utan det lär sig till exempel att umgås med kamrater. Det upptäcker man, kasta sand i ögonen på andra kamrater. Det är ingen bra idé. Men det kanske man måste testa först. Och då får man slag av spaden och sånt där. Man lär sig gradvis under livet. Så är människans lott. Och det hela ska ju kulminera som farfar och farmor och morfar och mormor. Då har man liksom gått igenom de här stadierna och ska liksom ha en vidgad vy. Men det här går inte enbart automatiskt. För ni vet, många människor har olika problem på olika sätt. Så att det är därför under tidens gång, mänsklig erfarenhet, man måste liksom anstränga sig. Det är därför man byggt upp vad man kan kalla etiska och moraliska normer som ska vara en vägledning så att man verkligen kan utveckla en kärleksfull relation till sin omgivning, till människor, till allting, skapelsen, Gud, vad som helst. Och det är ju det, utvecklingen som individ först. Då har vi ju där till exempel olika traditioner, olika kulturer. Om vi tittar på den västerländska som vi råkar befinna oss i Sverige, så utgångspunkten är nästan alltid 10 Guds bud. Du ska inte. Det är ju som man säger till småbarn. Du ska inte göra det. Låt bli farfars galoscher eller sånt där. Klipp inte sönder matten och så vidare. Det är lite det där. Och i Guds bud är så här, du ska inte. Men sen utvecklas det här. Och bara som ett, jag menar, det kan man ju beskriva på så många och hitta olika saker. Men ett exempel är att man går från gamla testamentet, du ska inte, till nya testamentet. Jesus sa, du ska göra så och så. Då vänder man ju på det. Inte, okej, vi vet vad vi inte ska göra. Men vad ska vi göra? Ja, då i bergsbygden kan det liksom, salig blir om du gör så och så. Säger det och det. Till slut så kommer man att säga, du är Guds son eller Guds dotter. Därför att du har gjort saker. Ungefär så är det perspektivet. Och det där hittar vi överallt i samhället. Till exempel länkarna, de anonyma alkisarna, de har ju det här 12-stegsprogrammet som ni säkert hört talas om. Men det där 12-stegsprogrammet, det var egentligen, det kom ur den här kristna väckelserörelsen i Oxford på 20-30-talet. Och det skulle gälla alla människor för att det skulle bli bättre. Men det är lite jobbigt, så de flesta människor struntar i det, var för jobbigt. Men alkoholister som känner att man nått botten, de är nästan desperata. Jag vill verkligen bryta det här. Och därför tog de till sig det här 12-stegsprogrammet. Och därför att det ger resultat. Så det är ett exempel på att man använder liksom att gradvis komma över sina inre demoner eller behov eller så vidare. Sen har vi i vår tid Jordan Peterson som är också med 12 regler. 12 enkla livsregler. Det kan ju fungera i många fall. Och så vidare. Själv har jag ju också, Hans Karlsson sa ju ärlighet, givmildhet, renhet och trohet.
Kommer ni ihåg det? Förra söndagen. Hur långt minne hon? Ja. Och det är sådär han har sagt för länge sedan också. Och jag tyckte det var bra att tänka. Eger, TDV och grupp. Då tänkte jag på Egretthägen. Det är lättare att komma ihåg. Men då måste man ju slänga ett E där. Ärlighet, givmildhet, renhet. E är empati kan man slänga in där. Medkänsla. Och sen är det två T också. Förlåt, tror jag tänkte att tacksamhet är bra. Så att det är bara minnen. Var och en kan ju fungera, eller fundera hur man finner en väg att gå vidare i livet och utveckla sitt jag. Och just det här, empati förresten, det finns en väldigt enkel regel. Hur mycket empati har jag? Det är liksom första tanken, det kommer från hjärtat. Det säger lite vilken nivå jag är. Om man hör någon som råkar illa ut, om man tänker då, ja stackarn, då har man empati. Tänker man rätt åt den, då saknar man lite empati. Men det är första tanken va. Man kan säga stackarn, men sen kan man ju fundera, ja men det var nog lika bra, kanske han lär sig. Alltså det är ju okej va, men det är just första tanken är lite avslöjande. Så jag tar mig själv när jag hör någonting, tänker jag då, ha! Där får de. Det är deras resultatet av det. Och inser att jag behöver bättre min känsla. Okej. Men det här, nu har vi pratat om utveckling som individ. Att man anstränger sig, man försöker. Men det här gäller ju också kollektiv. Alltså vi relaterar ju till människor i vår närhet. Familj, släkt. En by eller en förening eller ett arbetsplats eller ett samhälle, nation, till slut hela världen och till slut kan vi relatera till Gud eller universumskraft eller vad man vill kalla det. Och det är alltså en kollektiv sak och där, då blir det intressant att titta på historien, hur har det här gått till? Vad kan vi lära? Alltså mänskligheten har gått från grottstadiet och liksom vad vi kallar civilisation. Och det har ju många aspekter och vi kan inte fördjupa oss i det. Men det finns ju, man försöker ju beskriva det här och förstå det. Vad är det som gör, som driver civilisationen framåt, som gör att mänskligheten är mer och mer sofistikerad? Och det är rätt intressant. Och det finns ju många, man har försökt på olika sätt att beskriva den här utvecklingen. Från lite olika utgångspunkter naturligtvis, vad är det man tittar på. Till exempel vetenskapens historia, då koncentrerar man sig med hur mänskligt vetande och förståelse av detta universum, hur det har utvecklats. Tittar man musikhistorien, tittar vilka instrument, vilka klanger, hur förändras det med tiden? I och med att nya instrument kommer, så klart öppnar det ju nya möjligheter och så vidare. Till exempel i vår tid, av den här tekniska, heter den, teknomusiken och så vidare. Man kan ha ett snabbare tempo. Det är en av de stora skillnaderna med den här modern 20-30 år sedan. Man kunde höja tempot till 110-120 slag i minuten, vilket är väldigt inspirerande, för på något sätt så är det harmoni med hjärtat. Det vet inte, de förklarar det, jag fattar ingenting, men jag vill bara säga att jag har lyssnat på sånt där. Fattar någonting? Eller jag fattar ingenting, men jag förstår att det är jättebra. Och sen har man ju tittat på allmän historia. Vi vet från skolan, vi pratar om antiken, medeltiden och nya tiden. Men för det första är det så begränsat till västlands historia. Och för det andra var det någonting som folk på renässansen, alltså för 500 år sedan, hittade på för att beskriva hur mörk medeltiden, hur bra vi var. Så att den har ju lite begränsad, eller i varje fall har den överlevt en tid. Den här beskrivningen ger oss inte så mycket. Den passar inte in på Indiens historia eller Kinas historia. De har ju andra utvecklingsfaser. Men det har man löst på ett sätt i historiker. För att man tar om central historia och perifer historia. Marx kör med det. För att förklara varför hans teorier inte höll utanför Tyskland. Men, ja.
Men då finns det andra. Vi har ju till exempel, om man betecknar religionshistorien, en kristna sfär, då har man ju gammaltestamentlig historia, nytestamentlig historia, 2000 år. Vilket sammanfaller lite grann med de här New Age-arna som pratar om fiskarnas tidsålder och nu står inför vattumännens tidsålder. Det finns olika sätt hur man betraktar. Men en som jag vill lyfta upp lite här, det var ju från ett sociologiskt respektive ett psykologiskt perspektiv. Det var några tyskar, Max Weber och Karl Jaspers. Weber var mer en sociolog, men historiker. Jaspers var psykolog mera, men också intresserad av historia. Och de utarbetade och andra fortsatte att utifrån människan, hur hon upplever sig själv, hur det har förändrats genom historien. Och de pratar om att det finns tre tidsåldrar. Den första är den magiska tidsåldern. Alltså människan upplever sig själv då som en del av naturen. Vi så kallade civiliserade människor brukar ibland prata om naturfolk. Det vill säga, de lever med natur, upplever sig själv mera som en del och liksom i harmoni på. Harmoni betyder inte att det var lätt. Det är ofta otroligt mycket våld. De flesta människor på gamla tid blev ihjälslagna av olika skäl. Men just den här hur de ser på naturen, hur de upplever sin egen roll i tillvaron. Det brukar man kalla att de uppskattar magi och allting är lite andligt och så vidare. Animism, shamanism, det är den religion som frodas på den tiden. Men sen sa de, och det var framförallt psykologiska skäl, Karl Jasper som sa, så kom en stor förändring. Det kallar man, historikerna kallar det axialperioden, alltså axelsvängningen. Och det är då människan upptäcker att hon är inte bara något djur. Hon är inte ett med naturen. Hon egentligen står nästan i kampställning mot naturen. Hon måste bryta sig loss från det där. Och förgrundsgestalter, det är de här som sen blev religionsgrundare. Jesus, Buddha, Konfucius. Ungefär vid den tiden, 2500 år i Indien, så skrevs de här stora verken, Mahabharata och Upanishaderna och så vidare, som belyser det här. Man går från en tidsålder till en annan. Man pratar man ju, Mahabharata pratar man, går över i Kalis tidsålder. Dödsguden. Och det är, vill säga, de stora krigens tidsålder. Och för Indiens första premiärminister, Jawaharlal Nehru, han pratade om det. Och han menar att nu är Kalis tid kommit till slut. Och nu går vi in i den andliga eller gudomliga tiden. Och människan kan bli, så att säga, lyfta sig från det här humanistiska perioden som kulminerade på 1800-talet, kan man säga, med en materialistisk syn. Och den där historiesynen är väldigt givande, tycker jag, personligen. Och den säger också just det här med att nu står vi på tröskeln till någonting nytt. Historien går i olika steg. Och vi lever i en tid då någonting, stora förändringar kan ske. Och vi ser dem ske. Det har ju hänt enormt mycket. Jag menar, när jag växte upp, det var en helt annan värld. Alltså. Folks sätt att tänka och leva. Nu sprids ju det här med allmänt välstånd till exempel. Men när jag växte upp, oavsett var vi levde, så var det ju fattigdom. Men folk levde ju ofta på gränsen. De stora hungersnöden där folk dog av svält i Sverige, det är ju bara drygt 100 år sedan. Det fortfarande var. Men sen kom det där väldiga lyftet i med industrialismen och nya samhällsförändringar. Så det är väldigt dramatiska saker som sker. Och då också bara prata, finns det möjlighet att skapa fred? Inte bara allmänt välstånd, utan också fred. Och det är det som många säger, att här finns den möjligheten. Kant till exempel pratar om att den eviga fredens tid närmar sig. Han hade ju förhoppningar på det och så vidare. Och bildandet av Nationernas förbund först och sen Förenta nationerna, det man känner att det går att skapa fred. Först att det är önskvärt, men det har man nog tänkt länge. Men att det faktiskt är möjligt.
Och det är ju väldigt viktigt att först måste vi tro på att det går att göra. Så det är en väldigt viktig sak. Så, ja, det är det. I det här sammanhanget så ska man säga, för nu hoppar vi tillbaka till äktenskapsvälsignelsen. Det är liksom det steg som kan öppna upp nya. Och varför går ni igenom välsignelsen? Varför ska ni ta emot det? Ja, det är inte så mycket för er egen skull, utan för era barn och barnbarn, för den framtida världen. Vad bygger vi för värld för framtiden? Det går inte sådär. Vi lever inte i några dramatiska förändringar, men ändå är det ju historiskt sett väldigt kort tid. Geologiskt och sådär, otroligt, bara en blinkning. Ändå så flera hundra år är ju, det är ju mer än en människas liv. Så därför är just det perspektivet, det är inte bara jag här. Jag emot byket som du vet i skolan när man skulle slåss. Utan vi är alla del av någonting och vi förlängs. Vi har förfäder som har jobbat och byggt upp. Vi kommer att ha efterkommande som bygger framtiden. Vi ska se det som en flöde genom historien. Vi går igenom olika faser, precis som vi som människor, enskilda individer, går olika faser i vårt liv. Så när man tänker kanske vid en viss ålder, kanske man inte tänker vid en annan ålder. Därför nya erfarenheter, nya perspektiv. Till exempel när man blir förälder, det förändrar hela ens situation, livssituationens världsbild. Det kan alla vittna. Så ser välsignelsen i ett historiskt perspektiv, i ett större sammanhang. Men New Age-erna brukar säga, vidga ditt medvetande. Ja, det var. Men man kan också säga, öppna din famn. Normalt sett säger till exempel materialistiskt tänkande, vi är van att tänka rätt och fel kategoriskt. Antingen är det si eller också är det så. Men det är ju det tänkandet som vi ska liksom jobba bort. Det är som kvantfysiken liksom sprängde ju bort många gamla ramar i vårt tänkande, rent filosofiskt alltså. Och det gör att vi får ha en öppnare syn. Till exempel vi säger, man kan inte både ha äta kakan och ha den kvar. Man kan inte både äta kakan och ha den kvar, eller hur? Så är det. Ja, ni hör. Och det är sant om det gäller en pepparkaka. Antingen har man pepparkakan och så äter man upp den och den bort. Men vad det gäller liksom subatomära förhållanden och vårt inre, där är det inte så enkla sammanhang. Utan här gäller det att öppna vår famn för nya inflytelser, för nya möjligheter. Vi inte låsa oss i gamla materialistiska sätt att tänka. Det kanske inte är rätt eller fel. Det kanske är rätt och rätt från olika perspektiv. Så det är det att vi måste öva oss för en ny tid där vissa saker som traditionerna ger är givande. Andra saker kanske är helt enkelt bara kortsiktigt feltänkt. Hemma kommer en materialistisk tidsålder. Och därför är det en punkt till jag skulle vilja nämna som avslutning. Det är faktum att många tror att den fysiska döden, det är slut. Och det är ju väldigt praktiskt om det vore så. För då behöver man inte bekymra sig så mycket. Vad man än har gjort, ja, det är bara att grävas ner och slut. Den stora tomheten och mörkret. De slipper mig i den här världen. Det kan vara bekvämt att tänka sig. Men nu är det inte så. Tro mig eller inte. Det får ni göra som ni vet. Men det faktum är, och det har vi ju liksom, det faktum att medvetandet överlever den fysiska döden, det är ju mer ett faktum. Faktiskt. Det är inte någon tro. Den gamla, han som var chefsbibliotekarie på Kungabiblioteket, Harry Järn, för många år sedan. Han var från Österbotten, och vi är i vår familj också. Och han sa en gång,
till mig när jag åkte träffa honom. Och då började vi prata och då märkte jag att han hade en sån här brytning. Så jag frågade om han var från Österbotten. Då var han det. Och då pratade vi, för det är ju tillräckligt för att få människor. Vi är svenska Österbotten, vi är inte så många. Vi måste ju hålla ihop. Och då en sak han sa, han berättade, det var att han sa, han kallade det vetenskapsmannens första huvudsats. En vetenskapsman, sa han, ska nöjaktigt förklara fenomen, inte förneka dem. Så det finns många saker, fenomen som sker. Till exempel nära döden upplevelser. Om det kan jag berätta, för jag var med. Jag hade också en nära döden upplevelse. Men det finns. Som Fenrik Ståhl. Ja, men... det händer fenomen. Och då måste man förklara den på ett sätt som verkligen är en förklaring. Det är så lätt att säga, det är inbillning. Men varför skulle det vara inbillning? Det ger verkningar. Och sen är det saker som inte går att avfärda med bortförklaringar. Eller viftad inbillning. Till exempel blinda. Som då kan berätta att deras ande har lämnat kroppen. Och så kan de beskriva vad som sker. Men de är ju blinda, förutom att de är döda dessutom. Och hjärtstillestånd och bortförklaring. Ändå berättar de vad dottern höll på och sprang med instrument och gjorde så. Ja, men det går ju inte att förklara på något vettigt sätt. Eller hur? Annat än att man accepterar medvetandet. Åtminstone ett tag överlever döden. Så att sånt får man ta. Och i det perspektivet så får man också förstå äktenskapsvälsignelsens betydelse. Det har djupare dimensioner, sträcker sig mycket längre. Så nu, mina kära svenska män, när ni nu går ut och träffar er hustru, så ta emot välsignelsen med ett öppet hjärta. Se det här är ett, för att använda han som var först på månen. Det kan vara ett litet steg för en person, men hela den här äktenskapsvälsignelserörelsen, ungefär 30 bokstäver, det är ett stort steg för mänskligheten. Vi går in i en ny historisk epok. Just det, och som avslutning, Sara är inte här. Sara har en fantastisk sångröst. Och min plan, när vi går till välsignelsen där i Norrköping, så hon kunde sjunga en sång. Hon sjunger flera, men just det här är en speciell. Enja känner ni till. Berömd sångerskan och också en fantastisk röst. Hon har ju sjungit en sång som har blivit populär, som man knyter an till den här Tolkiens Sagan om ringen. Jag har översatt den, men det är bättre på originalen. Det är ju irländska. Så att dikt, sång, det är ju samma sak. Så att det går att läsa som dikt och det går att sjunga. Men jag har ingen sångröst, jag besparar i det. Jag hoppas dock att under kaffet vi kan ha som bakgrundsmusik en sång. Om vi kan lösa på det. Men nu vill jag läsa den här. May it be an evening star shines down on you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road, how far you are from home. Momie utulie, det är gaeliska. Believe and you will find your way. Momie alantie, a promise lives within you now. May it be the shadow's call will fly away. May it be you journey on to light the day. When the night is overcome, you may rise to find the sun. Momie utulie, believe, and you will find your way. Momie alantie, a promise lives within you now.
a promise lives within you now. Tack så mycket.